Titta, nu åker jag omkring som typ ett spöke, typ som i Harry Potter. Jag bara... Välkommen till ytterligare en ny del av Royal High. Idag så... Ja, vi får se vad som händer idag om spelet vill kicka igång. Så, där har vi det. Välkomna i alla fall. Och här står jag... och chillar. Fortfarande i Easter, jag gillar det. Och vi måste upp och kolla. Nej. Fortfarande maintenance, alltså under bearbetning. Fasen också, jag är så nyfiken vad som kommer hända. Det är jättenyfiken. Vi kollar, kan vi komma in här igen? Förmodligen inte. Det är säkert också typ... Jag tror säkert att när hjulet, det här lyckohjulet, fungerar igen, då kanske vi kommer få reda på vad finns det här inne egentligen. Nu har vi... Jag är så nära, just det, jag måste visa er. Jag är så nära på att få 28 000. Jag har en grej jag jättegärna vill köpa när jag får 28 000. Så jag tänker typ så här, jag kommer samla på mig så mycket pengar som möjligt. Om jag trycker på dress up och go shopping. Och sen så, alltså gud, den här är ju så cool. Men det finns den här. Vänta, vilken dress är den nu igen då? Den. Den där vill jag så gärna ha. Den kostar 28 000. Och jag är så nära. Jag har typ 500 kvar. Sen har vi... kan vi köpa den? Alltså den där är också jättefin. Åh. Jag kanske ska köpa flera istället för att köpa en jättedyr. Jag vet inte riktigt. Men den är så fin. Och... jag försöker bara samla på mig lite ägg. Och sen så går vi in i Royal High, okej? Okay? Divinia, here we come! Nice. Jag har tänkt på det här. Jag tänkte på det här att det är lite dumt kanske att köpa en jättedyr kjol när man kan köpa flera kjolar som är snygga. Så att jag tänker att vi vill köra. Vi går in på dress up. Go shopping. Och så kollar vi här. Skirts. Vi har ju typ 27 500. Vi kan köpa den här Real Life Mermaid kjolen. Visst har vi? Vi har väl inte det. Vi borde ju vara så att vi... Ska vi göra så här så att vi inte liksom bara... vi tar dress up. Och så tittar vi, vad har vi för kjolar? Vi har Ultimate Moonlight Goddess Ultimate och miniskirt. Puffle. Den där finns nog inte längre, tror jag. Miniskirt. Och sen så har vi Ocean Queen. Okej. Okay. Då vet vi precis vad vi har. Där. Så den där köper vi. Catching. Nice. Och sen så köper vi... Den där har vi ju. Den där tycker jag ser skittråkig ut. Och den där också. Den där var ju rätt söt. Den där... Miniskirt. Är den där vi har, eller? Känner ni liksom inte igen mig här? Vi har råd att köpa den där också. Vilka har vi råd med ens? De här börjar bli liksom dyra här. Jag undrar om den heter så, den vi har. Vad hade vi annars? Den där, miniskirt. Och sen så Puffle Velvet Bow miniskirt. Jag tror att det är den där den heter. Royal Stroll in the Garden. Vi skulle kunna köpa den och den. För det skulle vi lätt ha råd med. Jag hoppas att det blir så nice ut. Fast den här är cool. Nej, jag tror vi gör så här. Vi köper bara den här. Och så ska vi testa de här inne i Royal High, tänker jag. Vi måste testa dem. Oj, vad lite pengar har du. Vi måste testa dem inne i... Vad är klockan ens? Okej, klockan är 1 på natten. Vi går in till porslinstoaletterna och kollar. Eller? Nej, är hon 1 på dagen kanske? Eftersom att det är klockan ringde där. Access granted. Vi ställer oss här. Här ser ljuset bra ut. Perfekt. Dress up. Vi måste kolla. Ja, men då hade vi en av dem där.
Alltså gud, det här är en av de nya. Vi tar väl typ den där varianten, den. Vi måste kolla, hur ser det här ut? Den här var faktiskt jättesöt. Jag gillar inte att håret typ buggade in i den här, men det är sånt som man får gilla läge. Här var faktiskt väldigt söt tycker jag. Jag gillar den här om man har någonting annat utöver det. Vi måste kolla den här. Den här verkar ju så cool. Om vi tar typ blå, rosorna ska vara typ röda kanske. Kanske inte så röda, lite sådär ja. Och är det där färgen på... Ja precis, det där är färgen på själva kjolen. Gud, vad snyggt! Okej, vi måste göra om outfiten lite. För att det här ser inte så jättebra ut just nu. Det där matchar ju bättre. Vi måste bara se hur det ser ut. Oh my god! Ja, varför inte? Den här gillar jag. Den var jättesöt ju! Yeah. Och det är typ så att man kan ha typ shorts. Och det ser ändå bra ut. Hörrni, jag tänkte att jag ska faktiskt göra mig helt i ordning. Vi behöver göra så här. Vi behöver fräscha till oss. Det är så jag menar. Vi kryssar ner här. Wearing. Och så kryssar vi ner. Vi behöver inte ha något. Den där ska vi ta av oss. Outfiten ska egentligen av med. Och öronen. Så. Och sen så tar vi outfit. Season. Vi ska ha summer. Tänkte att vi skulle ha... Där har vi swimwear. Perfekt. Så där. Vi ska gå och duscha tänker jag. Så vi går in här till den här stället. Och tar oss och duschar. Nej, förresten. Jag har hört om en grej. Jag vet att ni har skrivit om det här tidigare. Vi måste testa det här. Jag tar en hårblås. Som jag kallar det. En hårfön ska man kalla det. Vi har en sån i bagaget. Vi ska gå in. Och så jag vill inte att man ska komma in helst. Vi ska gå in här och duscha. Vi tar och duschar lite. Duschar håret. Ta lite shampoo först och främst. Ah, nice. Det här gillar vi. Men, kolla in det här. Kolla in det här. När jag sätter på hårfönen, okej? Alltså, oh my god! Oh my god. Okej, vi stänger av vattnet. Vi behöver spara på vatten. Det är bra att spara på vatten. Alltså, vad har hänt med mig? Vänta, alltså gud, det här ser så läskigt ut. Titta! Jag liksom, har jag blivit spöke eller? Oh my god! Jag vet inte liksom, när åt, alltså alla ben och armar är liksom borta. Titta, nu åker jag omkring som typ ett spöke, typ som i Harry Potter. Jag bara, det känns som att det är spöke. Om vi ska göra så här, om vi ska se så spökaktig ut som möjligt. Då ska vi göra så här. Vi ska stänga ner. Vi ska ha håret. Ska vara grått. Det ska vara svart. Nej, grått får det bli. Perfekt. Och sen så outfiten. Vänta, och det här outfit. Vi tar... Vi ska inte ha summer style. Då tänker jag dark. Har vi ingenting på dark? Va? Jaha, okej. Vi måste göra så här och sen trycker vi på dark. Typ så där kanske. Vi ska se vad det finns. Den där, där. Nu ser jag verkligen ut som ett spöke. Okej, jag kanske inte ska ha sakuran runt omkring mig som... alltså gud, jag kommer skrämma ihjäl folk. Så där, perfekt. Och nu flyger vi omkring som ett spöke här. Jag bara... Jag skriver. Hej, var det någon som skrev? Blir du inte rädda för mig? Hallå? Är jag inte läskig? Jag skrämmer alla här. Med min uppsyn, tänker jag. Jag bara glider omkring här på golvet. Alltså, varför är folk inte rädda för mig? Jag liksom... Jag svevar ju runt här som ett spöke.
Ingen bryr sig. Vad är det här? Ingen bryr sig. Jag måste kolla en grej. På tal om det så måste jag... Det är ingen som reagerar alls. De ser bara söta och helt oberörda ut. Jag måste göra så här. Om man resetar karaktären, kommer vi att se ut som typ det här läskiga spöket eller inte? Oj! Ah, perfekt! Oj, vad snyggt det här var! Det här var ju skitsnyggt! Ja, ah, om man resetar karaktären, då är det lugnt. Då kommer vi tillbaka till sin vanliga karaktär. Alltså, jag vet att jag har fått tips om det här förut. Och jag ville bara tipsa er också om att ni borde testa och köra hårblåsen. Ja, ah, sorry. Alltså, jag gillar att säga hårblås, okej? Okay? Om ni kör hårblåsen i duschen, det ska man absolut inte göra i verkliga livet. Men om ni gör det i Royal High, då kommer det hända det här. Vi skulle inte ha gjort det. Hörrni, ni får ha det så himla bra, så syns vi i nästa video, okej? Okay? Hejdå!